Jag heter Kristina Lindbom och jag kommer från Post- och telestyrelsen och jobbar med främjande av bredband. När jag brukar säga det privat, då möts jag ofta av den reaktionen som jag gjorde i helgen här när jag var på en släktmiddag och träffade en äldre herre. Hans första reaktion var, åh, bredband, det är ju jätteviktigt. Det är ju verkligen en samhällsnytta att alla får tillgång till bredband. Men vad kan PTS göra för det? Det är väl operatörerna som bygger. Vi har ju inte Televerket längre. Men visst vore det bra om det var staten ändå. Och vet du, alltså jag har ett landställe som ligger bara 7 mil från Stockholm City i Sörmland. Och där går det verkligen inte att surfa. Och när jag är mitt i centrala Västerås, då fungerar inte mitt mobila bredband. Det här tycker jag på ett väldigt bra sätt sammanfattar det som vi ser som utmaningarna eller utmaningsområdena på PTS. Det handlar dels om vem är det som kommer att bygga? Och kommer konsumenterna vilja betala? Och just det här som vi har pratat om mycket tidigare idag, det finns en förväntan på att ha tillgång, mer tillgång än vad man tycker att man får idag. Och sen avslutningsvis, var är det saknas bredband idag? Vilka områden är det som återstår att få? Och vad har vi för förutsättningar i de områdena? Jag kommer att prata utifrån en utredning som vi gjorde i våras som handlar om uppföljning av regeringens mål om att alla ska få tillgång till 100 megabit år, nej inte alla, 90% ska få tillgång till 100 megabit år 2020. Och i den utredningen så tittade vi på nyckelfaktorer som påverkar tillgången till bredband. Och det är utifrån det då som jag har tagit fram den här presentationen. Ska vi se här om jag lyckas få... Ja, jag klickar bara. Sådär ja. Precis. Vilka är det då som bygger bredband idag? Det vi kan se är att det har varit en relativt jämn investeringsnivå de senaste 8 åren. Om man slår ihop all typ av bredband, alltså både fast och trådlöst. Men att de senaste åren så har det ökat utbyggnad i trådlöst bredband. Och däremot har utbyggnaden i fast bredband då sjunkit med motsvarande belopp. Vi kan också se att det är väldigt stora skillnader mellan olika operatörer hur mycket de, vad de väljer att satsa på. Och eftersom vi tittar då mycket på det här med fast tillgång i fiber och kabel-tv så tittar vi då på vilka som investerar mycket i fiber. Och där ser vi att Telia Sonera investerar ungefär hälften av allting. Ja, allting som byggs i fiber bekostas till hälften av Telia Sonera. Och stadsnäten ungefär står för en fjärdedel. Det innebär ju att eftersom stadsnäten har en väldigt viktig roll i det här så funderar vi mycket på också, men vad det som påverkar stadsnäten då vill jag investera. Och de är ju ofta kommunalt ägda och påverkas till stor del av politisk vilja och även lokalt engagemang. Ja, sen är det ju såklart väldigt mycket som har att göra med det som vi har pratat om tidigare idag som har att göra med vad har operatörerna för avkastningskrav, hur ser affärsmodellerna ut och liknande. Och även liksom vad kommer hända på marknaden, finansiella läget, hur ser det ut med konsolidering och alla sådana bitar. Då. Sen kommer vi in på den också viktiga punkten som vi har pratat om mycket tidigare idag som handlar om vill konsumenterna betala för de här tjänsterna? För det vi ser väldigt tydligt det är ju att användningen ökar. Allt fler vill ha tillgång till hög kapacitet och överallt. Det kan man ju bara se på sessionen som var precis innan här att man vill titta på film var som helst och med hög kvalitet. Men frågan är om man är beredd att betala för det. Och det vi kan se då att det finns en efterfrågan eller en betalningsvilja för bredband. Från 2011 så var det, av de som kan få 100 megabit så var det ungefär 22% som köpte också. Och 2012 så var det 27%. Men det säger ju också en del. Det ökar,
Men det är ändå bara 27% av de som faktiskt skulle kunna köpa 100 megabit per sekund som också gör det. Så det finns ju en potential här att få fler att vilja köpa bredband. Som sagt, det är en osäkerhet hur mycket man beredd att betala. För då kommer vi in på nästa område. Och det är då, var är det saknas bredband idag? Och det man kan säga är att snart så kommer vi ha byggt fiber och fast bredband till alla flerfamiljshus och de flesta tätorter. Så det som återstår, det är villaområden och glesbygd. Och där har vi en helt annan prisbild. Det är mycket färre per fibermeter som ska betala för anslutningen och som ska dela på driftskostnaderna. Så att det blir relativt sett dyrare att bygga de här områdena. Just nu pratar vi om fiber. Och sen när vi pratar om mobilt bredband så är det ju så att alla förväntar sig att få bredband överallt. Man förväntar sig att kunna surfa och titta på film där man kan prata telefon. Och det här förstärks ju självklart av den bilden som vi får när vi ser en person som står och pratar, liksom surfar på fjälltoppen eller är ute på skärgårdsön och sådär. Att man har en känsla av att jag ska kunna använda allt det här som jag kan hemma när jag har min fasta fiberuppkoppling. Det vill jag kunna göra när jag är uppe på fjälltoppen också. Och då kan vi säga att det finns en god utbyggnad av trådlöst bredband idag. Och i tätorterna så är en god tillgång på basstationer. Men det som händer är just att eftersom antalet användare ökar så mycket så klarar man inte av att hålla uppe kapaciteten. Så man kommer vara tvungen att bygga ut mer. Och då är det också så att de frekvenser som operatörerna har idag, de fungerar väldigt bra på nära en basstation. Så det gör att relativt sett så kommer man kunna få upp väldigt höga hastigheter nära basstationer, men svårigheterna blir långt bort. Så det innebär också att de som bor då i glesbygd och även när vi kanske vill åka på vägar eller liknande, då kommer det inte vara lika lätt att få till det här. Så sammanfattningsvis då, så ser vi det här som att det finns två stora utmaningsområden egentligen. Och det ena är just att hitta en nivå där konsumenterna är beredda att betala för tjänsterna och operatörerna vill bygga med den av de vinster de kan få. Att hitta en nivå där det där passar ihop. Och även då att i de här områdena där det är färre som eller där det är i marknadssvaga områden där det inte är lika många som vill investera. Hur löser vi det där? Vad kan vi göra? Där det både är dyrare och finns inte lika många konsumenter. Jag tror jag gör så där. Det vi tänker då, det är att det man kan göra är att man kan titta på från vår sida då, från PTS sida, så kan vi framför allt jobba med vad konsumenterna både förväntar sig och vad de är beredda att betala. Och där skulle jag vilja visa ett litet exempel på hur man kan tänka kring om du klickar precis att informera konsumenter. Funkar det? Men om du gör så här, om du går upp igen och gör den som en vanlig presentation, så tror jag att det kan. Då funkar den så där. Så. Google Fiber is fast. So fast that you can upload a full-length HD home movie faster than it takes to make a bowl of popcorn. But what makes it so fast? Fiber uses light-based optical technology. Light travels along a fiber optic cable in the form of photons, or particles of light. Frequency signals are encoded into the pulses of light so a computer can translate the signals into data. Since fiber relies on beams of light, it's less susceptible to noise and interference than other data transfer mediums such as copper wires or telephone lines. Unlike wires and lines that have limited capacity, fiber optics are capable of transmitting billions of digital bits per second. Because of fiber optic technology, every home with Google Fiber installed has a symmetric connection to the fiber backbone. In other words, all connections are equally fast for both downloads and uploads. Because the cables are fragile and need to be installed with care, the lines are difficult, expensive, and time-consuming to build. But because of this incredible technology and the careful execution of this new network, Google Fiber is an investment in your home.
We believe that installing fiber will increase your property value. And once it's installed, it's yours. More importantly, it's an investment in your community. When you bring the infrastructure into your neighborhood, you're helping to connect schools, hospitals, and libraries free of charge. Think of it like bringing more light into your community and more information. För det är precis det här vi ser idag, att det är många som tvekar att investera i att bygga fiber till sitt hus. Vi behöver se till att de som står där och får ett erbjudande, att de faktiskt också ansluter sig. Så att det finns ett incitament att bygga vidare. Och vi behöver också få de som bor i områden där det är svårt för marknadskraften att klara sig, att vilja engagera sig själva.